Vilken underbar helg! Jag är så glad att spendera den på den här tjusiga restaurangen! Rörigt restaurangbesök! Vad händer? Tjena mors! God kväll, herr. Önskas olivolja till brödet? Ja, det vore väl ljuvligt! Men tack du! Verkar som att olivolja är bra som hårgelé! Jag tycker dock ni är uset servitör! Då så, dags för sallad. Åh, toppen! Okej! Okay. Tusen servetter! Det här kommer tyvärr att påverka din dricks. Du ser ut att behöva lite vatten. Åh, vad bra! Kan jag få ett paraply först? Friskande! En snorkel skulle nog också funka. Det ser ut som att du är redo för varmrätten. Och vad serveras då här nu? Jo, det blir spaghetti och köttbullar såklart. Smaklig måltid. Ja, jösses. Oh! Det är utsökt! För mer av sånt här, titta på Disney Channel.